Richard Jomshof, justitiepolitisk talesperson för Sverigedemokraterna. Du har nu, vi står här nu på torget i Rotebro, Sollentuna, och ni har lanserat en rad olika förslag. Kan du kortfattat beskriva, vad är det ni har presenterat? Ja, inom ramen för vårt för tidavtalet så finns det en lång rad frågor som kommer att hanteras under mandatperioden. Och en av dem är kameraövervakning som är aktuell här eftersom att det är något som inte minst av kommunen efterfrågar. Och vi har ju då lanserat, det kommer att lanseras en utredning som syftar till att underlätta för kommuner och regioner till exempel när det gäller att sätta upp kameror på torg och gator för att skapa trygghet för medborgarna. Det här lagförslaget ska vara plats först år 2025. Vad har du att säga till dem som nu upplever en otrygghet och lever en otrygghet? Varför ska de behöva vänta så länge? Nej, men jag delar frustrationen. Det finns mycket i tidavtalet som jag hade velat ha på plats egentligen för, ja, för många år sedan. Och det är här ju frågor som vi har drivit under lång tid. Men samtidigt ska vi nu göra ett lång rad genomgripande förändringar, vilket vi planerar att göra på det här området, så måste det göras bra. Och tyvärr är det så att det kräver ofta ganska djupgående och långtgående utredningar. De tar tid, för att när det väl är på plats så ska det också vara ett förslag som håller under väldigt lång tid. Så att, tyvärr, det får ta den tiden det tar. Men vi gör ju allt vi kan hela tiden för att ligga på polismyndigheten till exempel och framföra våra åsikter kring den. Alltså grund och botten är det en polisiär uppgift. Och det här är ju ett sätt med kameravakning för att hjälpa till exempel i det här fallet en kommun att göra miljön något tryggare på det här torget till exempel för medborgarna. Så att det här är ju flera parallella spår som pågår samtidigt. Men är det ett misslyckande av polismyndigheten att det tar flera år att få till stånd kameraövervakning? Jag tycker nog att det är ett misslyckande för hela samhället. Och det här är ju... Det här är ju någonting som inte minst Sverigedemokraterna har varnat för under väldigt många år, att det här är en situation vi skulle hamna i om ingenting gjordes. Och tyvärr är det så att ingenting gjordes. Och nu befinner vi oss i en situation där situationen är väldigt, väldigt allvarlig med skjutningar och sprängningar och gängkriminalitet och otrygghet. Så att nu är vi där vi är. Men vi har ett samarbete och jag är glad för det. Vi har ett tidavtal och nu ska vi göra allt vi kan för att förändra så mycket det bara går den här mandatperioden. Och det kommer att bli bättre. Men om det räcker, det återstår sig. Och som en avslutande fråga, du har tidigare Rikskvällspasset riktat kritik mot att du upplevde att den här reformviljan inte riktigt fanns hos Tidöpartierna. Kvarstår du den kritiken? Ja, men alltså det är väl ingen hemlighet att vi vill gå mycket längre i många frågor, så är det ju fortfarande. Vi har kommit överens om mycket inom ramarna för tidavtalet och mycket, det är ju bra frågor, men det är klart att vi vill gå mycket, mycket längre. Så att det är inte så att vi är nöjda och glada med avtalet, utan vi gör ju vad vi kan för att driva på de här frågorna hela tiden. Och det är klart att man skulle kunna göra betydligt fler genomgripande förändringar än vad vi planerar nu. Men det är så pass mycket på gång ändå så att det kommer att bli bättre. Men är det tillräckligt? Nej, det tror jag inte. Och det är därför vi fortsätter att driva de här frågorna. Ett möte här i Rotebro centrum när ni pratar om mer kameraövervakning. Men sakerna ska ju vara på plats för 2025. Vad är det som dröjer så mycket? Ja, egentligen är det väl de kraven på beredning av lagstiftning som vi har i Sverige. Det kan man ju tycka är en långsam process, men det är den vi har att leva med. Och en av sakerna när jag lyfter är ju kritik mot tillståndsprocesserna för att få kameraövervakning på plats. Är det ett misslyckande av polisen att det tar sån tid? Nej, polisen har nog gjort vad man kan, men de kraven som har varit uppställda, till exempel det här med brottsutsatta områden, gör ju att det är väldigt svårt för polisen att övertyga integrationsmyndigheten då om behovet av det här. Därför att det gäller att man plockar fram statistik och sådana här saker. Och ofta är det ju så att polisen har ju en god bild av hur det ser ut, men när man då efterfrågar en statistik över brottsanmälningar och sådana saker, så är det inte alltid man kan lyfta fram det. Utan ordningsstörningar och sådana saker finns ju dokumenterade på ett annat sätt. Va? Men det är väl där det har blivit en diskussion mellan tillståndsgivaren och polismyndigheten då, när det gäller vad är det som så att säga väger tungt i de här sammanhangen. Och kommunen stötte ju på samma problem här då när man ansökte om tillstånd, att man kunde då inte... Eller man ansåg det inte tillräckligt styrkt att man hade att
platsen var så brottsutsatt så det motiverade en kameraövervakning. Skulle säga att IMI, har de haft mycket aktivism, eller det är kanske fel ord, men IMI har ju då slagit ner på väldigt mycket kameraövervakning och liknande. Måste man se över det och se till att lätta upp det ytterligare, skulle jag säga? Ja, det är ju en del i det här då, att nu föreslår vi ju då eller att man inte ska behöva söka tillstånd, men att man anmäler det här då eventuellt, det får ju utredaren titta på, men att man anmäler till IMI att nu tänker vi sätta upp kameror här. Och sedan får man ju liksom från IMI då i så fall gå ut och titta på är det här befogat och så vidare. Men utredaren ska ju titta på just när det gäller den specifika anmälningsplikten, om man ska ha den eller hur den ska vara utformad. Så det får vi återkomma till i sådant fall. Och en avslutande fråga. Att det här lagförslaget ska vara på plats 2025. Vad säger du till de som är oroliga här och nu? Nej, men det är klart att jag hade personligen önskat att det hade gått fortare lagstiftningsmässigt. Men nu är det ju som det är, och då får man arbeta utifrån de förutsättningar man har. Och när det gäller Rotebro så är jag inte insatt i de specifika förhållanden här givetvis. Men man kan ju göra ett nytt försök då att få kameror på plats. Det är inte så att det här så att säga, är för evigt återkallat, utan man kan ju då komma in med en ny ansökan. Henrik Thunes, kommunstyrelsens ordförande i Sollentuna. Ni har ju tidigare haft kameraövervakning här i Rotebro centrum, men när de togs bort så har ju kriminaliteten kommit tillbaka i området. Är det att, vem bär ansvaret så att säga för att stävja kriminaliteten? Det stämmer att polisen hade uppe kameror här tidigare under så här 3 månaders tillstånd, och sen så tog de ner kamerorna efter 3 månader. Det är olyckligt. Jag har varit i samtal med polisen just detta med kamerorna, och de förklarar att de behöver prioritera om sina kameraresurser. Vi har ett gemensamt ansvar naturligtvis för tryggheten generellt i kommunen och även här i Rotebro. Och det görs väldigt mycket lokalt. Men det är just det som är så frustrerande som jag känner, just att vi har inte rådigheten över att göra de här kortsiktiga effektiva insatserna som att få upp kameror, och ej heller att få till ordningsvakter. Det behöver vi också ansöka som tillstånd för, och det är svårt. Ja. Talar man med näringsidkare i Rotebro centrum så säger de ju att de kriminella elementen kommer tillbaka när kamerorna försvann. Vad kan ni på kommunen göra kortsiktigt för att få trygghet här i centrum? Ja, men det är det som är så svårt just när vi talar om kameror, för att det finns ju få verktyg om något som har så snabb effekt som just kameror har på att snabbt få bort kriminella element från ett visst område. Och just ett torg som Rotebro torg här, där så många människor rör sig till och från butiken här, men också från pendeltågen och bussarna och skolorna. Här vill vi ju freda det här området så att det känns tryggt och lugnt för de som bor här och handlar här. Och då är det svårt att göra andra insatser som på kort sikt ger effekt.